Han kommer att stå mitt på banan. Han kommer att stå mitt på banan och vara neutral. Rör man honom och säger en lagfar, så är han med i laget i 60 sekunder. Skjuter man på honom, han dör han inte. Han är odödlig. Det är inte lönt att skjuta på honom. Men det går bra. Det går att skjuta på mig. Det finns ingen mening med att skjuta på honom. Aj. Ja, efter 60 sekunder, eller om han blir taggad av det andra laget från sin återklapp. Mycket vackert. Den har blivit riktigt bra. 60 nöje, eller så bara stannar han och så går han ner i sleep mode. Med 44K-modem. Går han som han vill? Han får gå precis hur han vill och trampa runt. Dock så kommer jag koncentrera mig på motsatt lag. Om ni säger röd så kommer jag koncentrera mig mest på blå. Kommer en röd mot mig som jag tycker om att skjuta mot så kanske jag gör det. Men jag kommer koncentrera mig på motsatt lag mest. Ja. Det är inte så som de har ju sagt att du kan skjuta en som stannar 10 sekunder och kunna in och fram till att byta eller han. Nej. Han lever i 60 sekunder. Han lever i 60 sekunder, men under de här 60 sekunderna går man fram och rör honom så avbryter man om 60 sekunder. Ja, och så blir han 60 i den andra färgen. Ja, okej. Är han mot alla i dina 60? 60 ish. Ja, försök, försök! What's the matter?
Nej. Vik. Ja, oj vad. Gick det bra eller? Det är inte jag trodde du träffade mig, men jag bara, aj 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 nu upp istället. Thank you.
Hon sa röd, men jag vet det var vit. Hon hade inga armbindlar. Jag vill skjuta, håll käften! Dansa!
Blå! Jag tycker jag är blå. Thank you.
Sorry. Nej, den kuggar över mycket. Jag tror det är motorn. Måste kolla det när jag kommer hem. Game!